Att få vara med när ett litet nyfött barn första gången riktigt möter sina föräldrar. När barnet stilla och länge vilar i mammas eller pappas ögon. Och därefter sakta somnar i famnen. Det är ett fantastiskt ögonblick. Maria födde sin son under resan. Kanske rädd, kände sig jagad, orolig för vad som skulle hända. Hans ankomst var ju förutspådd. Det fanns de som ansåg att han var ett hot. Men tre kungar hade kommit och den vackra, vackra stjärnan. Han var väntad. Vad skulle ske? Fick de uppleva det här underbara att få ett barn? Jag hoppas det. Vi vet ju att det gick bra den natten. Att de fick vara nära varandra och uppleva tryggheten. Att Gud höll sin hand över dem. På samma sätt kan vi i våra svåra stunder eller i vardagen också förlita oss på honom. För vara hans barn och känna oss trygga. Somna du lilla barn.